Moln på himlen är ju ett vanligt fenomen. Men har du tänkt på att man ibland kan se moln även på kvällen när mörkret sänkt sig över jorden? Det är de så kallade nattlysande molnen som ligger på hela 80 km höjd. Alltså 10 gånger högre upp än våra vanliga moln. Det gör att solen kommer åt att belysa dem även om det är mörkt här nere hos oss. Upptäckten av moln på så höga höjder har väckt forskarnas intresse. Man vill gärna utforska de nattlysande molnen mer ingående för att se vilka egenskaper de har och vilken betydelse de kan tänkas ha för oss på jorden. Det svåra med att studera nattlysande moln till skillnad från andra moln är att de befinner sig så högt upp. Så att om man jämför med andra moln så brukar man kunna flyga ett flygplan och titta på dem eller titta på dem i en luftballong eller något. Men det kan vi ju inte göra här uppe i mesosfären där luften är så tunn. Så då är man hänvisad till raketer eller satelliter. År 2019 ska den svenska forskningssatelliten MATS skjutas upp för att observera nattlysande moln och andra ljusfenomen i mesosfären. Förhoppningen är att forskarna bättre ska kunna förstå hur olika fenomen i atmosfären samverkar. Under senare år har vi lärt oss väldigt mycket att atmosfären, olika delar av klimatsystemet, hänger ihop på olika sätt. Att någonting som sker på ett ställe påverkar vad som sker på ett annat ställe. Och samtidigt har vi lärt oss att vågor som går genom lufthavet, det är de som gör den här kopplingen i många fall. Precis som på vattnet så kan vågor i atmosfären transportera energi och rörelse från ett ställe till ett annat ställe. Och på så sätt påverkar de hela vädersystemet och klimatsystemet. Och därför vill vi mycket gärna lära oss mer om dessa vågor i atmosfären. Och det kan vi göra till exempel genom att titta på nattlysande moln. Vågorna som går genom lufthavet bildar mönster som blir synliga tack vare de nattlysande molnen. De instrument som finns på MATS delar upp det svaga skenet från mesosfären i olika våglängder. Och ett antal sensorer registrerar atmosfärens sammansättning. De data som MATS samlar in under sin resa runt jorden sätts ihop till en komplett 3D-modell av mesosfären, där vågor och strukturer kan studeras i detalj. MATS med sina tredimensionella bilder kommer att förklara för oss hur dessa vågor utbreder sig genom atmosfären. Och då kan vi använda dessa kunskaper för att mycket bättre förstå hur atmosfären hänger ihop. Att vi får reda på hur vågorna ser ut där uppe kan göra att vi får bättre information om hur vi ska lägga in effekterna av dem i klimatmodeller. Så på det viset kan kunskap om de här vågorna högt uppe i atmosfären bidra till att vi får bättre klimatmodeller och bättre kunskap om framtidens klimat. Det är väldigt kul förstås att vara med i ett sånt projekt där vi ska bygga Sveriges nästa satellit och få upp den. Hela MATS-projektet bygger ju på väldigt stor kompetens som har utvecklats under många år inom svensk rymdforskning. Och nu ger det oss en väldigt bra ställning internationellt och det är många forskargrupper som är intresserade av vad vi vill komma åt med MATS-satelliten.